Inslaget presenteras av Detail Garage Stockholm och Chemical Guy Sweden. Everything you need for the extraordinary car care. Om du tycker om det du ser, glöm inte att gilla det du ser och prenumerera på kanalen. Alfa Romeo Giulia Veloce. Med dieselfyran på 210 hästar och 2 liters bensinfyran på 280 hästar. Körglada representanter med en bakhjulsdriven känsla för ett varumärke som håller på med en för entusiasterna välkommen nytändning. Men den explosiva nytändningen, den står ett annat syskon för. När man tänker på Q i bilvärlden, bilbegreppsvärlden, så tänker man kanske på Audi och Quattro. Men i Alfa-världen så är Q Quadro, Quadrifoglio, Quadrifoglio, jävla jobbigt ord. Men det handlar om fyrklöven och då är det bara prestanda. Just så, fyrklöven har alltid stått för märkets körglädje. Och det handlar om en Alfa-förare på 20-talet som körde vinnande med lyckomarkeringen på sin bil. Men han hade inte på den på den bilen han kraschade dödligt med på träningen inför Italiens GP 1923. Sedan dess har därför fyrklöven funnits med på ett eller annat sätt på bilarna från Alfa Romeo. Föraren hette Ugo Sivocci och det var han som hjälpte en annan man in i branschen, en då okänd Enzo Ferrari. Idag kör vi på Trosta Park, en fin liten testbana öster om Arlanda flygplats i Stockholm. Några högfartspartier och bakhjulsdrivningsvänliga 180 graders hårnålar hjälper till att syna Julians körglädje. 510 hästar, 2,9 liter och det känns att det här är en motor med fint arv, med fina Ferrari-gener, för det är det ju faktiskt. Och det känns också att det finns den här inneboende kraften, inneboende prestandan. För bilen har ju presterat nere på ringen som alla mäter sig med, så har den ju presterat också väldigt bra tider. Och kan mäta sig med mycket mera namnkunniga supersportbilar. DNA-vredet. Det har jag sett förut. Och det var det där med att Dynamic och NOA. Det låter ju coolt va? Bilens DNA, det är allt man pratar. Men det är raceläget vi vill åt. För det är då vi kan lossna bak. Vi har ju den här automatlådan då med paddlarna. Och den växlar väldigt fort, det gör, men bilen finns ju med manuellt, om det nu så att man skulle vilja åka manuellt. Fast då är det så här att då förlorar du tid på racerbanan, för i det här läget så är den ju snabbare, den växlar ju snabbare och därmed så åker du fortare. Alltså 7.32 med den här automatlådan och de snabba växlingarna och 7.39 med vanlig manuell låda då, så att man tjänar mycket tid på varje växling, den saken är klar. Men i vanlig trafik, i vanlig användning av en sån här rolig bil, så blir det på något sätt lite mer analog, lite mer rå känsla att köra med vanlig stick, som man säger på amerikanska, med vanlig spak. Det blir någon annan känsla. Det blir inte så hemligt när man håller på att växla. Men återigen, visst, det går fortare på banan. Kolfiber jag ser, frontläppen, om jag öppnar motorhuven, som är i kolfiber också, även ifall klangen är där så ser man det på insidan. Option det är att, ja även kjolarna där förstås, option är också att du kan få hela taket olackat eller klarlackat snarare, och då ställer det lite högre krav på kolfiberväven, för kostar det lite mera. Och så bakspoilen och det sista, det goda ordet, kolfiberkardan. Det låter så gött. Du kan också köpa på ett gött bromspaket, performancepaket, keramiska bromsar. De är grymt effektiva och de är grymt dyra när du ska byta dem. Och här var det kolfiber också, som sagt, lite rått olackat, men där ser man den på riktigt. Historien om motorn är lite god, du ser att det står 90 grader där.
Det är ofta V8 som har 90 grader och den här motorn har ju sin historia i Ferraris flora, alltså vid deras V8. De tog in en konstruktör, eller ett par konstruktörer från Ferrari, som helt enkelt kapade. Inte enkelt, men de tog bort i alla fall två cylindrar. Så en V6 som har ett ursprung i en Ferrari V8. Det duger väl det för en quadrifoglio. Det gör ju det, och det faktum att du sitter och lurar på 510 hästar, en vikt på drygt 1500 kilo och en neutral balans, det gör att du kan åka fantastiskt fort när du vill i läge race eller lunka på i ekonomiläge med vettig bränsleekonomi och alltid känna att du är lite mera konnässör än kompisarna i konkurrentdussinbilen BMW M4. Kanske måste du ha den där ekonomiska styrkan att ta en värdeminskning som historiskt sett har varit jobbig för varumärket. Men vem vet, det där kan komma att ändras, i synnerhet i fallet Giulia Quadrifoglio. Inslaget presenterades av Detail Garage Stockholm och Chemical Guy Sweden. Everything you need for the extraordinary car care.